Hej, jag heter Carola Söberg och jag är tränarutbildare på SVFF. Det är många som är nyfikna på hur det ser ut runt match och rutinerna kring matchen. Så här kommer lite tips. Vi delar in matchen i tre delar. Förberedelser, själva matchen och sen stunden efter matchen. Om vi pratar om förberedelser så kan ett bra riktmärke vara att samlas ungefär en timme innan matchstart. Låt gärna ditt lag byta om tillsammans, för det stärker lagsammanhållningen och får den tiden. Nästa steg är att gå ut till matchuppvärmningen. Den bör innehålla en del som är jogg med cirkulation, dynamisk rörlighet och lite styrkeövningar. Det här gör ju att kroppen förbereder sig fysiskt och kommer upp i puls. Nästa del är ju fotbollsdelen såklart, där vi jobbar med olika fotbollsövningar. Och det kan innehålla till exempel passningsövning, possessionspel eller någon positionsspecifik övning. Allt det här behöver ju hålla ungefär 25 minuter totalt, där den första fysiska delen inte behöver vara mer än 10 minuter. Sen om vi går över till matchen så är ju förhoppningen att spelarna ska utföra det som ni har tränat på under träningsveckan innan. Om det behövs så gå in och coacha och kom ihåg att ge konkret feedback och framförallt positiv feedback för att stärka spelarna. I halvtidspausen så kan ni ju stämma av med spelarna hur de tycker att första halvlek har gått. Korrigera eventuella justeringar som ni känner att ni behöver prata om. Kom ihåg den här positiva feedbacken och ge spelarna verkligen där de behöver. Det är också ett bra tillfälle att fylla på energidepåerna, där man kan till exempel äta en halv banan eller lite russin. Efter matchen så kan det vara klokt att samla spelarna i grupp och gå igenom hur matchen kändes. Fick ni med det som ni ville inför matchen? Och vad gick bra? Och vad vill ni ta med er till kommande träningsveckor? Det är också viktigt att fylla på igen med energi. Framförallt om det är match tätt inpå, ni kanske är på cup. Så se till att spelarna fyller på med återigen bananer, russin, kolhydrater, protein är jätteviktigt. Om ni vill ha mer tips kring matchrutiner och då framförallt förberedelserna och matchuppvärmningen, så gå in på länkarna här nedanför så får ni mer tips på FIFA 11 Plus och knäkontroll som exempel. Lycka till med era matcher framöver!